Till skillnad mot andra kommuner så är vi en stor kommun för det första. Och för andra är det ju så att vi har en IM-organisation som sträcker sig över hela Göteborgs kommun. Det vill säga att vi har 1800 elever som är obehöriga eller IM-elever, och det är de vi organiserar. Det finns ju naturligtvis inte en chans i världen för någon enstaka rektor eller så att sitta och jobba med det, utan vi har, och det ska Lena alldeles strax, nu kan jag strax lämna över till Lena här, för då har hon det övergripande ansvaret. Hur tänker man på förvaltningen? Det vill säga, hur organiserar man Göteborgs kommun och IM? Och sen jobbar jag med det ute på fältet. Och då kan jag komplettera därefter. Så väl du börjar då? Ja, och så får vi ju fler exempel också. Och Olle här också från IFC. Och ni som har varit med ett tag, ni vet ju att alltså, har man jobbat ett tag med det här, och vet man att det går från ena ytterligheten till den andra. När vi startade så då var vi ute på olika enheter och vi drog upp verksamhet och vi försökte så mycket fantasi till makten som bara möjligt. Allt vi kunde hitta på var bra för de här som var utanför gymnasieskolan. Och så sa man, vad är det här för flum ni håller på med? Nu så ska vi ha svenska, engelska och matematik, och så ska ni samlas under en egen gymnasieskola. Och så samlades vi år 2000 under Vinga gymnasiet. Och då fick vi lägga ner ett antal av alla de projekt och verksamheter som vi då hade igång, som handlade om hur man skulle motivera eleverna, hur man skulle få eleverna intresserade av att komma till skolan. Så det är lite intressant när åren går nu då, när det var dags för den nya gymnasieskolan och vi skulle få istället år 10 endast, för det var ju det skulle bli först. Eleverna skulle gå ett extra år i grundskolan och så skulle det sedan vara färdigt. Så för oss var det så att när det här förslaget kom fram med introduktionsprogrammen, efter vissa påtryckningar kan man väl säga från alla håll och kanter, då var vi väldigt glada över det vi såg. Och vi såg inte de här, vad ska jag säga, att det var särskilda fåror eller stuprör eller så. Utan vi såg ju möjligheterna. Vi såg möjligheterna till att kunna gå vidare och kanske utifrån från det som hade varit ändå samla ihop någonting av det goda. Och också börja på någonting som var nytt. Men så är vi ju så stora då med alla våra elever. Och vad skulle då också politiken och utbildningskansliet tycka att vi hade för roll? Vad skulle bli av det som var kvar utav Vinga gymnasiet och som hade blivit ett yrkesförberedande centrum som arbetar med det som idag mycket ser ut som yrkesintroduktion och som kanske rent av, om jag får gissa lite grann, var inspiration till det som blev yrkesintroduktion. För det jobbade vi med redan. Och det som var studieförberedande centrum som jobbar med det som ser ut som individuellt alternativ idag. Skulle vi få ha det kvar eller hur skulle det se ut? Och då hade jag ju förmånen att få kunna vara med på utbildningskansliet som planeringsledare för introduktionsprogrammen. Att ta fram och föreslå en organisation. Viljan var att Vinga gymnasiet och den enskilda skolan där eleverna samlades själva, det var inte bra, utan eleverna skulle integreras med de andra eleverna på nationellt program. Det var den ideologiska målsättningen och det var utifrån det vi fick rigga på något sätt. Så mycket som möjligt utav det vi höll på med skulle ut till den vanliga gymnasieskolan, ut och i närheten till nationellt program. Och så gjorde man en sån här gymnasieområdesindelning då, med tre stora gymnasieområden där vi har ett antal gymnasieskolor på varje. Idag är vi på Lindholmen och här har vi 720 elever av 4000 då som går på nationellt program. Och med fem gymnasieskolor också med de här inriktningarna. Och då var det frågan om hur skulle vi göra, för vi hör som Göteborgs kommun också till det större kommunalförbundet som heter Göteborgsregionen. Och när det då diskuterades, då hade vi redan prövat lite grann hur att elever som hörde till det individuella programmet skulle ha möjlighet att söka sig till andra kommuner inom hela kommunalförbundet. Det vill säga att en elev i Göteborg mycket väl skulle kunna gå på individuellt program i Partille, Mölndal, Härryda och de 13 kommuner då som hör till Göteborgsregionen. Och nu såg vi vår chans. Varför ska inte eleverna på introduktionsprogrammet få lov att välja? Det får ju alla andra elever. Och vi såg en möjlighet att göra
hela introduktionsprogrammet sökbara. Våra elever skulle också få välja, vill jag gå på individuellt alternativ, vill jag gå på språkintroduktion, passar jag bäst där? Jag kanske passar på en priv. Okej, det får jag göra det. Nu står det i lagen att det kommer inte på fråga eller någonting sånt där, jag kan inte uttrycka det precis. Men det är inte aktuellt, står det. Men vi tycker i Göteborgs kommun att det är aktuellt. Så vi tycker, ja, varsågod, ni får söka. Och det har vi nu tagit med i den plan för introduktionsprogram som ju varje kommun ska ha och som politiken då har tagit. En rektor så hos oss kan inte säga jag vill inte ha yrkesintroduktion. För det har vi bestämt i den planen för introduktionsprogram som finns. Så står det i planen att en rektor ska ha yrkesintroduktion, så är det bara att sparka igång och se till att elever kommer dit. För det gör vi genom vår studie- och yrkesvägledning. Så vi har det som så här att vi har ett antal... ska vi se var de ligger någonstans. Vi har då våra priv eller prov. 128 platser och de är då sökbara i för kranskommunerna också. Och antagningen är EU som ni vet på betygspoäng och frikvot. Och partieleverna är lika välkomna till oss som våra elever är välkomna till Partille om de också har priv och Mölndal på samma sätt. Va? Och sedan bestämde vi oss för att vi ville då ha bland yrkesintroduktionerna ingångar mot de nationella yrkesprogrammen. För elever då som hade ett stort intresse för de här områdena och gärna, ja, vill gå här och jag ser att flera av er har något liknande som ni känner igen med. Och då är det där skillnaden att de här är då sökbara och ligger ute i vår databas och så kan eleverna söka dit också och bli antagna även de då på betygspoäng eller frikvot faktiskt, för det har de också. Och så resonerar vi lite grann, hur ska vi göra nu med det andra? Har preparandutbildning, dit söker eleverna också. Och så var det då, hur bedömer vi om de har ett år kvar? Och då har vi ett system för kartläggning där vi har anställda kartläggningssamordnare som ser till, och det har ni säkert också något liknande, kartlägger grundskoleeleverna från hela Göteborg inför antagningen. Och de tittar även på eleverna i gymnasieskolan ifall det är intressant för någon av dem att byta spår. Och det är specialpedagoger, eller typ specialpedagoger får jag säga, som då har jobbat under lång tid med bedömning och skickliga på detta. Och då gör de ett bedömningsunderlag. Och utifrån avlämnande skola så går det att bedöma om en elev har nått SFID eller B1, för vi jobbar med European Framework för bedömning för språkintroduktionseleverna. Och då heter det B1 för er som håller på med detta. Annars motsvarar det då SFID. Och ja, då kan vi se det. Och då är de eleverna också välkommen till yrkesintroduktion. Och också med avlämnande skola gör man en bedömning. Tar ett år för den här eleven att bli klar? Sen vet ju ni precis lika bra som jag att ibland går det på ett år, ibland går det inte överhuvudtaget. Men någon typ av bedömning blir det ju ändå då som ska göra att det inte blir orimligt för en elev att börja på preparandutbildning och sen avbryta. Hastigt kan jag säga också att vi arbetar dubbelt med preparandutbildningen. Vi har en preparandutbildning som vi kallar för allmän och då är det ett förberedande år. Medan vi också har integrerat preparandutbildning så som någon annan hade här mot de studieförberedande programmen. Så en elev som kanske har den studiefarten och den förmågan så får den eleven gå in rätt in i samhällsprogrammet, kanske samhällsvetenskapligt program, läsa upp sitt grundskoleämne och i övrigt läsa alla andra ämnen tillsammans med den andra klassen. Då förlorar ju den eleven inte ett år överhuvudtaget. Men då ska vi också bedöma det innan att det här är en elev som har den förmågan och kapaciteten att gå in rakt in i år ett. Och vi gör likadant med våra priv. För eftersom eleverna redan ska ha 6 betyg och de behöver 8 så låter vi dem i största utsträckning gå integrerade i år ett. Sker det här utan problem? Den här... eleven från preparand in på ett nationellt program. Det är inte så många som tar in den här vägen. Utan det får vara elever som vi verkligen känner har den förmågan att kunna göra det. Det är enstaka elever. Under hösten då? Ja, de startar när alla andra startar. Vi har ju då, eftersom alla söker så har vi en antagningsprocess. Och de får sina besked samtidigt som eleverna till nationellt program runt midsommar då. Sina besked. Så vet de vad de ska börja på hösten då. De kommer. Och jag tycker att det har gått hyfsat bra. Av alla de vi har här, vi har ju 1700 elever, kanske bara 50 som går in på det här.
Så det är inte många stora. Alltså en reflektion där är att vi har ju hört tendenser att vi har sex rektorer. Bara tar man in preparand i de nationella programmen så kan du öka antalet elever. Och det, kvaliteten blir sämre, men du får ju en möjlighet att bevara tjänster. Det finns ju en risk med det också. Ja, det är möjligt att någon tänker så. Ja. Att det är inte bra. I svåra tider är det ju så. Ja. Det är väl alltid en risk. Det är väl inget speciellt för dem. Det finns ju alltid en risk. Det finns så mycket som kan hända med oss överhuvudtaget. Nej, men alltså, det är väl värt att ta chansen, så kan jag tycka, men det är ju samma sak. Annars är det bara backa band. Nej, men effekten kan ju bli att kvaliteten på det nationella programmet blir sämre. Och då sticker de duktiga eleverna liksom. Det är nej, så mycket, så dominanta är de inte. Ja. Alltså, om det kommer en elev och går in i en nationella programmet klass. De märker inte av det. De är inte en, de är ju 5-6. Nej. Det är bara på Angers gymnasium. Det är bara på Angers gymnasium. Ja. Nej. Du har velat fråga något jättelänge. Förlåt mig. Varsågod. Nej, jag funderar på det här med PUR och integrera dem. Om det är så att en elev börjar och äta med de andra inte klarar av kurserna. Hur hanterar man den med PRIV-eleven då, om den inte klarar första året? Alltså en PRIV-elev då som man tänker sig kanske har varit svagare än de andra. Tar studenten samtidigt som någon som har sökt in på fullvärdiga poäng till ett program? Eller räknar man kallt med att han kommer gå ett år extra? Eller utökar man studiekunder? Hur jobbar man rent praktiskt med det? För det är ju svårt att bara sätta in en PRIV-elev rakt in i nationella och den tar studenten samtidigt som de andra. Eller ja, inte alltid tar studenten, man kan ha massa IG och grejer, men alltså, räknar man med ett fjärde år automatiskt eller hur mycket utökar man studiekursen? Ja, det finns en möjlighet för alltså de elever då som tillsammans behöver läsa motsvarande då grundskolekurserna. Då har man ju möjlighet att lägga upp det i grupper tillsammans. Men de och det finns en möjlighet, alltså eleverna har ju liksom sin rätt att få gå ett extra år om de så behöver. Jo, men jag menar, om de kommer som en PRIV, det måste ju vara planerat och färdigt när eleven kommer, att du är PRIV-elev och du ska läsa det här ämnet utöver de andra kurserna. Ja. Ja, eleven ska ju läsa upp sina grundskoleämnen. Det är ju det första eleven ska börja med, så att säga. Och tanken är ju att för några elever att de redan är behöriga år två. Och då tar rektor in eleven i nationellt program, för då är ju eleven behörig och så rullar det vidare. Några elever går ju ut utan att få kanske sitt engelska betyg, för att ta ett exempel. Och då kommer de ut utan det, får de läsa upp det senare, de har alla andra betyg med sig. Så det kan ju variera naturligtvis väldigt mycket mellan elever. Och jag vet inte vad du säger som har haft de här eleverna för... Jag skulle säga det att man märker inte i en klass när det sitter två eller tre eller vad det kan vara. Därför att betyg sätts väldigt odemokratiskt egentligen också från olika skolor. Och i en skola kanske man har varit lite tuffare i betygssättningen och en annan så är man mer välvillig. Och då är det den här eleven som kommer och den eleven smälter snabbt in i det hela. Det är undantagsvis, det blir ett fjärde år i så fall. Men de flesta har klarat detta. Då fick vi en kommentar här från Angers gymnasiet och det har att göra lite med det här som Ove pratade om förut. Det är nämligen så här att Angers gymnasiet har haft svårt att få tillräckligt elever under flera år. Det var ingen tillfällighet att ny musik flyttade från Angers gymnasiet. Det var inte för att någon var elak eller dum mot Angers gymnasiet, utan det hade att göra med att de fristående gymnasieskolorna tyckte att det här var jättebra program att starta. Och så försvann eleverna överhuvudtaget, för då ville de inte gå på Angers gymnasiet, utan då ville de gå på de fristående gymnasieskolorna inne i stan. Och för att då rädda kvar de här eleverna överhuvudtaget till den kommunala gymnasieskolan, så har vi nu bestämt då att förlägga den typen av utbildning inne i Göteborg och säga att Angers gymnasiet blir den skola som har ett uppdrag för sitt närområde i första hand för de elever som kanske trivs och går där och som ändå kommer tillbaka sen till Angers gymnasiet hela tiden. Och dessutom så ville man från Angers gymnasiets sida, om vi hade elever som vi bedömde kanske skulle kunna gå in eller nästan gå in i år ett, så skulle vi säga att ja, ni är välkomna då till Angers gymnasiet om ni vill gå där, så fylldes klasserna ut. Och det är ju den risken med de här introduktionsprogramseleverna, att de fungerar som ett gummiband ibland.
när man då tycker att vi vill fylla ut klassen för att få den här fulla klassen. Alltså. Så att det fanns lite sånt prat med där. Och det var det som hände på Agnes gymnasiet. På de andra skolorna, gymnasieskolorna i stan, där är det så fullt. Så där vill de inte gärna släppa sina platser till oss. Så där får jag lite tjata så man kan få någon plats till de här prepp-eleverna. De andra preparandeleverna har vi ungefär 20, 40, 60, 80 stycken. De går då ett sånt här förberedande år. Så det är ju det stora flertalet som går ett år och sen kommer vidare. Och där kan Ingmar berätta hur han har jobbat också så här med att integrera ämnen och så här. Medan jag försöker avsluta min del i det hela. Språkintroduktionen ser ni, här står då nybörjare och fortsättning. Då har vi haft alla som kommer nya till Göteborg, flera hundra. De går på språkintroduktion 1 eller nybörjare. Och de kommer dit och går där under ett år och då arbetar vi enligt den här europeiska referensskalan. Och det innebär att eleverna, det kan jag prata länge om så det gör jag inte nu, men det är väldigt spännande hur de jobbar med språkintroduktion. Och varit ett studiebesök för er. Vi har varit i Stockholm och studerat den här modellen för några år sedan. Och nu jobbar vi med att vi i hela gymnasieskolan ska ha det här arbetssättet och bedömningssättet. Efter ett år där så är det nu bestämt, och ännu mer i år, att nu har det här politiska incitamentet slagit igenom. Eleverna ska ut till fler gymnasieskolor. Så vi har språkintroduktion på många fler gymnasieskolor än vi har tidigare. Och för första gången har Polhemsgymnasiet här, som har väldigt höga betygsantagningspoäng, också tar nu emot preparandelever nästa läsår. De har aldrig förut haft elever från individuellt program. Det är politiska beslut som vi då har sett att det är på det här sättet. Och samtidigt så har vi sagt att vi har då velat bevara det som var kvar och det som var bra med det arbetssättet vi hade på gamla Vinga. Med eleverna som gick yrkesintroduktion. Så om vi har de här kurserna som är riktade yrkesintroduktion så har vi också en stor allmän ingång i yrkesintroduktion. Här kan vi jobba mer nyanserat, vi kan ha olika typer av projekt, vi kan ha pröva på. Vi har någonting som heter SPA där eleverna går in och har just den här modellen med studiebesök första år, mer praktik andra året och tredje året kommer lite närmare ut i företagen med förhoppningen att här ska det bli arbete. Och till de eleverna säger vi, vill ni vara ute på en arbetsplats, sök yrkesintroduktion allmän och där kan ni få alla möjliga varianter som Olle kan berätta mer om. Vet ni att ni vill gå handel eller något barn och fritid eller något av det andra ni såg här, sök då en riktad yrkesintroduktion som riktar sig mot gymnasieskolorna. Då får ni mer vara inne på skolan, plugga kurser och ha praktik, men inte lika mycket. Det ska ju vara praktik, men det blir inte lika mycket och inte lika hög kvalitet. De har ju kvalitet också, men inte på det här sättet. Alltså att arbetsplatsförlagda lärandet faktiskt ska nu leda ut till en anställning. Så det var det. Och så har vi då individuellt alternativ. Det här och de här nybörjarna, 200, har de fått putt? Vad sa du, har de fått? Alla de i skolan har fått putt, eller ni tar in alla. Vad betyder putt? Uppehållstillstånd. Jaha. Alla med. Nej, inte alla. Inte alla har ju inte det. Nej, alla är med. Alla är med. Vi har gömda elever och vi har alla möjliga elever där också. Och flyktingar. Jag har märkt det i vår verksamhet att väldigt många, innan de vet om de får stanna, agerar inte i skolan. Nej. De är där bara mot sin vilja och så. Ja. Så många där. Den problematiken har ju vi naturligtvis också, men jag hör så mycket gott utifrån den arbetsmetodiken de har, så att jag har en känsla att där sugs de in i en virvel av arbete, för det jobbas något fruktansvärt att pluggas där. Man byter grupper var sjunde vecka och då kan man komma vidare och avancera en farlig fart. Det är klart det måste finnas problem också, men jag hör nu bara med det positiva just nu. Efter de har fått det här permanenta uppehållstillståndet, det är viktigt att betona. Ja, det är klart det är så. Så är de inte där, men sen sker det. Ja. Bra, samma gymnasiet. Jag tycker de flesta är dessvärre gymnasiet, för många vet ju att de förmodligen lever under ett hot att bli utvisade. Eller något som jag lärde mig för inte länge sedan som jag tagit en susen om, något som heter Dublin-ärende. Och de eleverna tycker jag synd om, de får inte behöva hamna i skolan, för de vet själva att de är på väg ut igen. Och vad ska vi göra åt dem? Det var inte deras förfrågan.
Jag tänkte också på de här språk, de ja, första språk. Som kommer nu, språkintroduktionen, de är nya. Vad läser de då? Svenska 2? Innan de integreras ut med övriga språkintroduktion på andra gymnasieskolor sen, men det första de hamnar i? Ja, då läser ju då svenska 2 ja. Och sedan så försöker vi i viss utsträckning ge dem också samhällskunskap och matematik. Ja. Och så är det en och annan som läser engelska och så ja. Har vi samma bekymmer som här var beskrivet avseende modersmål, att vi vet att vi borde göra mer. Mm. Nej, vi har en organisation för det som är dyrt. Svenska 2 i alla fall och lite matte och samhällsorientering. Ja, mm. ja. Idrott tror jag också. Ja, idrott har de allihop. Ja, precis. Och så försöker vi nu år 2, då lägger vi nu en språkintroduktion till exempel på Estemose som vår restaurang- och livsmedelsskola här. Och då är tanken att elever som kanske kan tänka sig att jobba inom den här sektorn sen och gå över på ett yrkesprogram ska börja där. Mm. Och då har de också möjlighet att kunna få starta med lite av de kurserna som hör ihop med restaurang. Va? Kanske få betyg där till och med och komma vidare. Och en språkintroduktion fortsättning ligger mot ett media inne på Munkebäcks gymnasiet, lite mediainriktat. Då kanske de kan få prova på dem. Så är tanken. Och vi har också på Lindholmen där vi har industri och industriteknik. Och då kan elever som går dit välja den vägen, språkintroduktionselever. Så att vi får lite, alltså vi ser ju seriöst på det uppdraget att hjälpa språkintroduktionseleverna vidare ut på arbetsmarknaden och in i studier och ser ju också det, att det är de elever vi har kvar nu längst tid och den gruppen som ökar mest utav våra introduktionsprogramselever. Och hör ni Ove här så förstår ni att vi har en del att göra under tiden. Medan vi väntar på politiken så får ju vi fundera i skolan. Så vi gör så gott vi kan på det här området. Ett tips bara, alltså vi arbetar mycket med bild med de nyanlända. Mm. Det kan vara bra. Det är ja, det också. Jag bara hörde ja, det. Vi har tänkt om att flytta ja, just det. De allra nyaste ja. Nu. Men det är precis så här vi resonerar. Ja. Att sen när man kommer tillbaka då ska man kunna integrera i större omfattning. Alltså någon blir den här i sig. De blir aldrig integrerade. De är för många och de behöver inte integrera för att de fixar det. Jag kan säga att vi har ju ett dilemma med traditionerna inom gamla IVIK. Att man är för sig själva, sina egna klassrum och har en egen arbetsmetodik. De mår bra och är jättefint allting. PBL och det heter allt möjligt. Men de är inte tillsammans med de andra eleverna. Och då, det försöker vi nu då vara med inspirerat att det ska kunna hända något annat. Sist men inte minst individuellt alternativ. Här kommer Ingmar nu snart att berätta mer om det här va. Här har vi också gjort så att vi har kvar då den allmänna ingången, den som Ingmar och hans gäng har jobbat med i många år. Men vi har också några profiler som är för elever med diagnoser eller som behöver en annan typ av stöd. Och då har vi faktiskt på Hvitfeldtska gymnasiet en sån här inriktning med handel, estet och IT. Vi har något som heter skyddsnätet som liknar det ni pratar om här för 80-tal, 100-tal elever, samverkan med socialtjänsten. Där socialtjänsten har stått för en del av verksamheten och vi står för skolan. Kökstrappan är ett sånt här projekt som finns uppe i Angered i nordöstra Göteborg i samverkan med skyddsnätet. Och vi har det här spa-vägvalet här som vi pratade om också. Och sedan har vi på Angereds gymnasiet också det här som ni har där man har, vad heter det nu då, där man online. Elever som har svårt att överhuvudtaget komma till skolan. Och som då via kurator kontaktas och lärare inkopplade på lärande först över nätet. Och sedan att man då lockar över dem till gymnasieskolan. Sen har vi fått ett bekymmer, jag ska avsluta det så du får ta över, att under läsåret, eftersom vi gör den här antagningen, eller tog den slut, så har vi skapat någonting som heter slussar. Och under läsåret vill vi kunna ha en förflyttning mellan de här områdena och från språkintroduktion in på en yrkesintroduktion. Och från ett individuellt alternativ vidare. Och då har vi skapat något som vi kallar för slussar som vi nu har skrivit fram och som ska börja gälla i höst. Och så har vi en rektor ansvarig för slussen, en slussvakt. Ingvar är en sån slussvakt. Och han är en rektor för introduktionsprogrammet för hela sitt område. Där han ska samla
alla dessa inriktningar och för att kunna ha det här givande utbytet inom sitt område här. Han ska flytta till Skånegatan nu, Ingmar, men vi får en rektor på Lindholmen och en för centrum och en särskild språksluss som ju har då språkintroduktioner på alla de här områdena, och under läsåret ska slussa ut dem när deras första år är slut så att de går vidare till år två och så vidare då. Ingmar Hansson heter jag och jobbar då som rektor på Studieförbundet Centrum som det heter idag. Och det upphör 1 juli och då blir jag rektor på Skånegatan, det området. Jag gör bara ett par nedslag eller ett par reflektioner då. För jag behöver inte prata så mycket om Göteborg, det har Lina gjort. Det som vi har jobbat fram här under våren är just detta med IM-sluss. Och som jag ser som en formalisering eller en sanktionering eller legalisering av ett arbete som redan görs. Alltså allt från det att vi börjar kartlägga ute på grundskolorna i januari. Och så nästkommande läsår. Där vi lägger ner massor av timmars jobb under pågående läsår för att hitta bra nya placeringar för våra elever. Men det hänger väldigt mycket på att det finns någon på varje skola som orkar och vill och någon man känner, och alltså det är mer personkemi som gäller. Nu har vi inrättat det här och till det så har då, följer då både resurser och mandat. Jag tror det blir kanonbra. Får ge det något år eller så. Ett problem som vi har då här i Göteborg, och det är ingen som utav er andra som har pratat om det här, men jag tror att ni ändå har stött på det, det är ju det här att jag har jobbat i område Lindholmen i 2 år nu då. Och naturligtvis haft IM-eleverna framför mig hela tiden, och vi tjuvstartade i augusti 2010 med en ny preparandutbildning. Och när vi då läste styrdokumenten så begrep vi ju snabbt att, men herregud, det finns ju elever som kan komma till mig och säga jag vill ha hemkunskap och teknik och engelska för att jag vill ha 12 betyg och komma in på hemprogrammet. Nu var det väl ingen som gjorde det direkt så, men de var i närheten av, så att genast fick vi ju börja och försöka hitta lösningar med de andra gymnasieskolorna runt omkring. Det vill säga vilka kompetenser, lokaler, möjligheter det finns att erbjuda grundskolekurser upp till 16 stycken. Det har jag jobbat jättemycket med på det här området. Och sen ett tag tillbaka så jobbar jag även på Skånegatan, fast jag formellt inte går över. Och varför gör jag det? Jo, därför att jag ser ju att samma fråga är ju aktuell inne på området Skånegatan, där vi har 1, 2, 3, 4 kommunala skolor som ligger på raken. Och de har haft IM-program hos sig, men har antingen fått sköta det själva, alltså man, eller man har skött det inom sitt stuprör då, eller sin sfär. Och det samarbete som har funnits har till stora delar kommit igång på grund av att det har funnits lärare som har dragit i det och sett att vi har elever som behöver det och det och det ämnet. Vem kan ta hand om det då? Så där är och vad står det för då? Jo, det står för det här, att det är den här integrationen eller implementeringen av IM i den nationella programskolan är jättesvår, därför att det är en attitydfråga. Från att i mångt och mycket så har det varit IM eller gamla individuella programmet som har varit i ett hus, eller det har varit en verksamhet som har varit lite separerad ifrån övriga verksamheter. Nu ser det naturligtvis väldigt olika ut, men i Göteborgs kommun betyder det att alla skolor har IM från och med hösten. Precis som Lena sa, även Polhem då, som inte vet vad IM är. Nu överdriver jag lite, då taskar jag mot dem. Men, och det är naturligtvis jättesvårt för dem, för de måste lära sig något helt nytt. Men det finns en stor tröskel att ta sig över på de nationella programskolorna. När det gäller att, för när jag kommer och ställer frågan, vem utav er tar hand om slöjden? Eller grundskolekurs i teknik eller hemkunskap? Så är jag ju ett UFO naturligtvis. Men vi kanske måste erbjuda det om vi har en eller två eller några elever som vi bedömer är kapabla att få uppnå en 12-behörighet om de får de här 3-4 betygen. Och då får vi inte säga nej.
då måste vi hjälpa dem. Vi samverkar inte med grundskolan där som går tillbaka? Nej, det finns ingen sån tradition. Nej. Och det, vår förvaltningsledningsgrupp säger ungefär så här, det vill säga vår skoldirektör eller förvaltningsdirektör med, vi har tre stycken områdeschefer där. De säger så här att den kompetensen och de resurserna har vi på gymnasieskolan. Det vore väl fan om inte vi kan erbjuda våra elever grundskolekurser. Så det är det som gäller. Mm. Och vi har gjort tvärtom i det lilla vi har gjort, men ofta, det har ju då handlat om att då har grundskolans lärare så god kännedom av de eleverna så de kan på ett enklare sätt säga vilka moment som saknas i så fall, många gånger. Mm. Och då har vi ju ett vinna-vinna-läge med att göra någon kurs eller någonting. Men det är olika, för att en del elever har inte med sig något och då är En annan reflektion var ju det här, ni i Ystad har ju börjat och det gjorde så hösten 2010 när vi fick en preparandutbildning om 25 platser och vi hade språkintroduktion fortsättning 35 platser. Så för att få ihop det så var vi tvungna att integrera dem direkt. Så de läste ihop hela det första året och även det här året, men av olika skäl så har vi fått splittra på dem fysiskt. Kanonbra. Jätteroligt. Ja. En form av integrering som vi har när vi är på yrkesintroduktionen så har vi en lärare då på restauranglivsmedel som har 20% på nationella programmet. Och det är väldigt bra att det får in, för då de märker att elever som är duktiga, då kan de vara med på nationella kurser. Mm. Sen en annan fråga som vi ställer oss nu, det är precis som någon annan, det var ni från Ystad som ställde den frågan. Vad är IA för någonting? Och det är inte bara att säga så att det är det gamla individuella programmet så överför det till IA. För de andra har ju redan försvunnit till prepp och priv och yrkesintroduktion och språkintroduktion. Det som är kvar är gamla IV, så är det absolut inte. Så det måste vi lägga ner massor av tid på för att hitta ett svar på vad är individuellt alternativ. Samma fråga som vi ställde oss. Ja, precis. Det finns en Nyköping, det är Björn Littmark, rektor där, säger att det borde heta touch and go. Man touchar i år för att sen blir det någonting annat. Vissa blir bara längre. Men det är en spännande fråga. Ja. Det var det. Och sen så tänker jag så här då. Det var som Hasse från Järfälla, han var lite sur över att det fanns någon uppfattning om att gamla IV inte var bra. Det var absolut, det var kanonbra det. Det var jättebra. Vi gjorde ett jättebra jobb i alla år med IV. Och så har vi nu fått det här då, IM, introduktionsprogram. Är det bra då? Vet inte, men jag tror det. Det blir väl lika bra som det andra, därför att vi som jobbar här, vi sitter ju i det här rummet och andra likasinnade rum Sverige över. Och det som kan störa mig ibland är ju att oavsett vad vi får för politiska beslut eller ny skolförändring så blir vi ju jäkligt bra verktyg. Vi är väldigt bra verktyg på att ta hand om den här elevgruppen. Oavsett vilka förutsättningar vi får i en förändring. Så vänder vi och vrider på oss själva lite grann och så jobbar vi och så sliter vi och så hittar vi en lösning. Och ibland kan jag bli lite sur och förbannad på mig själv. Att varför säger vi inte bara att det här går inte? Det är ingen bitterhet i det, utan det är mer ett konstaterande, en liten reflektion. Det som oroar mig är ju naturligtvis det här att vi har lite grann två... Vi får de här fem stycken stuprören, har ju en del kallat det för idag. Fem stycken stuprör och så sorterar vi våra elever. Och det är ett jättesvårt jobb. I Göteborg försöker vi nu lösa det med de här IM-slussarna. Som kontinuerligt får jobba med de elever som är svåra att placera. Samtidigt har vi en GU11 som jag ser det strävar mot någon form av gammal läroverksmodell. Och jag sa det på lunchen här, vi har som ett exempel på det så har vi idag, det kommer signaler bara de sista veckorna från alla tre gymnasieområdena. Hur jäkla svårt det är för eleverna att helt plötsligt läsa matte 1b
De har läst tidigare matte A på S-programmet och på andra program. Nu läser de matte 1B, de som är nya elever sedan höstas. Har inte en chans att klara av. Alltså vi pratar 60-70% av elevkullen som inte klarar av mattekurserna. Därför att naturligtvis ribban är lagd mycket, mycket högre. Och det är så våra politiker vill ha det. Det som kan störa mig eller oroa mig lite är vad... Vi får en gymnasieskola som till sist kanske jobbar med de här 75% som fixar det. Men har vi ett vettigt alternativ för de andra 25% i respektive årskull så att säga? Kanske, men det är precis som Ove Sennelid sa här, att man måste ta frågorna på allvar. Och det tycker jag det måste man göra med den här elevgruppen och de som riskerar att hamna utanför. Man måste ta det på allvar. Kommer de eleverna som man redan vet ett tidigt skede slussas dit innan intagningar så att man får en, ja, liksom, ut i skolorna en bra start? Ja. För med de här eleverna handlar alltså den homogena gruppen. Det är jätteviktigt för dem att det inte blir för mycket drop-in-elever. De som går på Lindholmen idag, där vi har då språkintroduktion för nybörjare det här första året, de överlämnas ju så att säga i god tid före sommaren till språkintroduktion fortsättning då, som finns på alla tre gymnasieområdena sen då. Och sen jobbar språkslussen specifikt med mottagande språkintroduktionsenheter, så det går inte genom den slussen exempelvis, bara för att den råkar hamna på ligga på Skånegatan. Så det görs i god tid och det gör vi ju generellt med de delar av IM-gruppen också. Vi gör det före sommaren. Det här tror jag blir ett väldigt bra redskap under pågående läsår. Alla elever som på något sätt har hamnat fel, de kommer till slussen och så inventerar vi och så utreder vi eller någon form av nyplacering utifrån vad eleven vill och behöver och det ska finnas lediga platser. För det är en brist idag där syvare i Göteborg inte riktigt vet var de ska placera eleverna som vi på yrkesintroduktion till exempel var elever som absolut inte vill få ut det. Det är jätteviktigt. Som är placerade liksom. Att syvarnas roll i den processen, den är från efter första juli slut, bort. Ingen elev placeras nästa läsår utan att den går genom IM-slussen. Jätteviktigt. Och den informationen ska ju sitta i ryggmärgen, men inga egna placeringar. Det är bara framtiden. Man kan säga att syvarnas roll förändras lite grann, för de är kanske med i vägledningssammanhangen ändå, som de alltid är. Men är då ingår i det här slussen. De får vara med. Ja, de får vara med och göra sitt jobb, men de får inte bestämma. Nej. Vi jobbar ju med, heter fram till 1 juli yrkesförberedande centrum, och vi har två stycken yrkesintroduktioner. Det ena är individuell yrkesutbildning och den är så lärlingsliknande som någon utbildning kan bli. Eleverna är 4 dagar i veckan ute på en arbetsplats. Vi har ungefär 60-70 elever som går det på en dag i veckan och läser teori på skolan. De börjar med en introduktionsperiod ute på 5 veckor direkt på arbetsplatsen. Då vet de och då vet arbetsplatsen ifall de kommer till att klara av det här. För det är ju jobbigt att stå upp klockan 6 på morgonen och åka. Alltså Göteborg är en stor stad, du kan få åka in en halv mil för att komma till arbetsplatsen. De som fixar detta i 5 veckor har väldigt goda förutsättningar att gå en yrkesintroduktion som är så lärlingsliknande. Det ger dem en möjlighet att tänka efter. Det ger också arbetsplatsen en möjlighet att tänka efter. Jag skulle fråga dig, hur lyckas man med det? Hur många lyckas med det här stålbadet? Ja, jag kan säga att det är 90% ungefär, 80-90%. Ja. Fantastiskt. Ja, det och vi provade ju 2010 började vi, så vi har ju vi delade upp individuella programmet 2008, så vi har ju de som har gått så här nu då i snart 4 år, så vi har ju elever som har blivit färdiga och blivit anställda. Och det är lite olika längd. Vi gör så att vi plockar kurser på gymnasieprogrammen, moment ur kurser, ibland hela kurser. Och så försöker vi läsa av det ihop med arbetsplatsen.
bedöma ifall de kan eller inte kan. Vi håller på i GR för att ta fram ett gemensamt material där bedömningsgrunderna, alltså där de får ett omdöme som ska vara, ja, som ska svara mot vad jag som arbetsgivare måste kunna tolka vad som står där. Det är jätteviktigt alltså. Dokumentationen är otroligt viktig. Vi försöker ge dem en portfolio och den ska vara begriplig för eleven, den ska vara begriplig för oss själva på skolan, vilket inte alltid är så enkelt, och den ska vara begriplig för en eventuell arbetsgivare inom en speciell bransch. Detta här hittar alltså IU, det är svårt att säga på bohuslänska, men att det kanske går bättre för göteborgare, inte vet jag. Så har vi också något som heter produktionsskola. Vi fick, alltså EU är så himla käcke. Då skickade de 5,4 miljoner. Kan du inte starta en produktionsskola, sa de. Jo, sa de. Får vi så mycket pengar så gör vi det. Det finns material om den här. Ett produktionsskola vet väl ni som bor i Ystad. Det har funnits i Danmark i cirka 30-40 år. Jag tror de är 80 stycken. Nu så gör Danmark är EU har ordförandeskapet i EU. Så de gör en satsning nu. Och det är början på torsdag. De kommer till att samla produktionsskolor, att göra det till en internationell organisation. Man har lyckats starta produktionsskolor i Österrike, Frankrike, Tyskland, Finland och så har vi startat här i Göteborg. Och även Järfälla tänker hoppa med på detta och bli medlemmar i det här produktionsskolan. Vi fick pengar för att utveckla en modell för ungdomar som står långt ifrån arbetsmarknaden att få en chans att etablera sig. Det betyder att vi har tre verkstäder på skolan. År ett så är man antingen i ett kök, i en textilverkstad eller en snickeriverkstad. År två och tre är man ute på APL i 2 till 3 dagar år två och så 4 dagar år tre då. Och detta, det försöker vi, vi har ju redan individuell yrkesutbildning, så där försöker vi använda oss av de platser och den kompetensen som de lärarna har där. Vi samarbetar ungefär med 350 eller 300 företag har vi gjort som vi har liksom ett nära samarbete med. Vi utnyttjar ju inte alla varje år, men vi har byggt upp ett sånt. De som vi har lätt att samarbeta med, det är småföretagare. Stora företag är ingen som helst mening. Volvo kan man glömma, SKF kan man glömma. Men småföretag, alltså 99,8% av Sveriges företag har mindre än 50 anställda. Det är ganska, det tänker man inte på. Och så har vi då en strukturplanering i vårt land som gynnar storföretag och inte småföretag. Småföretagare är ofta sådana som har ganska stor förståelse för de som inte har slutfört skolutbildningen. De har själv börjat på någon verkstad någon gång och idag är de egna företagare och tjänar dubbelt så mycket som jag gör. Och tycker att livet är ganska skönt och har någon sommarstuga nere i Spanien och sådär och spelar golf och så. Och de tycker att de känner att de måste alltså lyfta in. De börjar bli ganska gamla. De måste ha folk in. Och så säger de det att de har ju klagat. Nu ska inte jag göra det. Men de har klagat på yrkesutbildningen i Sverige. Därför att de tycker att vi måste ändå utbilda dem när de kommer. För de kommer med gamla kunskaper. Så de är rätt positiva. Vi gjorde en sån här förstudie innan vi startade. Så det tycker vi är toppen, sa de. Vi vet det att eleverna som kan vara i 2 till 3 år på ett företag. De sköter tider, annars åker de ut. De är van att träffa kunder. Alltså det har ju blivit ett helt annat jobb att vara målare. Kom då ofta hem någon sur jäkel och måla på väggarna. Vilket man gömmer sig i rummet en tid för han skulle inte bli störd. De målar ungefär lika bra allihopa. Men idag så är de måna om kunderna liksom. För du kommer ihåg en käck rackare. Även ifall han målar lite sämre så kommer du ihåg honom. Så de blir vana att jobba med människor i olika åldrar. Och de har också jobbat med de modernaste verktygen. Hur ofta kan vi byta ut industrimaskiner som kostar 4-5 miljoner på vårt industriprogram? Mycket sällan. Ja, och vi försöker då hitta så många utbildningar. Vi har i huvudsak bygg, så har vi butikssäljarutbildning, vi har industri. Vi har omvårdnad så har vi det som räddar allting en hantverk. Va? Hantverk är ju allt från pizzabagare till glasmästare så det kan man täcka in allting med egentligen. Vi försöker inte jobba mot databranschen för vi tycker att det är lite svårt att programmera om man inte har lärt sig den utbildningen. Har jag säkert glömt något? Jo, så har vi också då en form av individuellt alternativ för alla klarar inte det stålbordet som du sa. Det finns de som jättegärna vill, va? De vill verkligen
vara på en arbetsplats fast kanske inte före klockan 11, så ska man ha lunch och ska man gå hem vid 1. Och de är jättesvåra att få ha kvar på arbetsplatsen faktiskt, kan jag säga. Ja, jättesvårt faktiskt. Så har vi också gjort ett misstag i år. Vi fick en massa. Man går ju på saker. Herregud, ny skolreform. Måste vi erbjuda jättemånga ämnen? Så gjorde vi det. Och alla som slutar grundskolan och har misslyckats där känner i början, nu börjar det på nytt. Nu går det bra. Så vi startade grupper. Det var 20 stycken som skulle ha historia, säger vi. Efter 3 gånger så var det 2 kvar. Liksom, intresset föll ganska snabbt. Så jag tror man ska tänka sig för. Jag håller helt med Ingmar att vi måste erbjuda alla ämnen. För det är klart att man, även våra elever ska kunna ta lite lättare betyg. Jag tror det är lättare att ta betyg i hemkunskap än fysik exempelvis. Vet dock inte, men jag tror det. Så det är klart att vi ska ge dem möjligheterna. Så vi har alltså då en skola, praktik, arbete som du sa förut. Det är alltså för sådana som är diagnostiserade eller borde vara diagnostiserade, som har långsam inlärningstakt. De börjar 1 år i skolan, andra året är de ute på praktik 2 dagar i veckan, tredje året är de ute 3-4. Och vi måste börja säga att IM-programmen är fleråriga, annars stressar vi sönder både elever och oss själva. Ja. Nej, men det är fantastiskt att höra de här riktade stöden. Jag fick höra ett annat riktat stöd gentemot språkintroduktion och efter perioden efter gymnasiet. Man gör en satsning i Malmö framförallt för de elevgrupperna. Men det kommer ju alltid en diskussion då. De andra ungdomarna som står utanför arbeten, de som går det vanliga nationella programmet i de yrkena som du beskriver här. Hur är reflektionen med dem när man gör den här typen av stöd? För? Det är så här, jag ska göra en jämförelse. I Botswana så dog folk som flugor av svält. Så skickade man ner mat till några. Det var bra för de som klarade sig. Alltså man kan inte låta bli att göra bra grejer därför att det blir dåligare för någon annan. Då ska man säga så här, varför vill man förändra lärarrollen så att man bara ska jobba som har 40 timmars vecka? Det är väl bättre att de som har kort semester försöker förlänga sin semester istället. Alltså man måste försöka ta vara på det positiva. Och det spiller förr eller senare över. Så har vi en annan satsning som har tillhört skyddsnätet här i Göteborg, SFC då, som heter Job Ready. Det är alltså för ungdomar som egentligen inte har förmåga att gå ut på en praktikplats. De har inte förmågan, de mår dåligt, de har panikångest eller de har andra hinder. Då har vi alltså fått ännu checka EU och skickat pengar. Så vi har alltså, det är alltså 2 coacher som är anställda och de är med eleverna i början på arbetsplatsen. De är med och sitter med i fikarummet för att bli en bro som man kan, det är en av de svårare grejerna. Det sitter ju folk och hänger i det där kafferummet och sen så att ta sig in där. Det är ju egentligen handledarens roll, men det är ganska mycket för en handledare. Så de är med där, men de är också med och utför de praktiska, är det min butik så är de faktiskt med och plockar upp varor och så och står och snackar. Så att det finns en trygghet och sedan fasar man ut sig mer och mer. Det är en verksamhet som idag omfattar 20 elever. De har studier i den stadsdel de befinner sig. Och sedan så har man då det här praktik och det är 2 stycken coacher som jobbar där. Yes. Ungefär halva tiden befinner de sig i verkstäder och halva tiden så läser man teori. Under första året, ja. Och sen är det mycket praktik. Så det är mycket så praktik. Då har man ingen form av karaktärsämne i skolan, eller det får man ut på sin... Mest av det, ja, det är så man får ju teoretiska delar i skolan också. Det har vi ju. Eller inom karaktär? Ja, det har vi. Fast det är väldigt, väldigt mycket förlagt till arbetsplatsen. Men nu, alltså nu kommer vi till tillhöra Bräcke gymnasiet som är ett bygggymnasium. Och vi samarbetar redan idag med Ester Mossons gymnasium som är ett kockutbildning. Så vi kan ta hjälp av de här lärarna för att validera kunskaper. Och de har ju också ett IM-program Bräcke. Och det ska vara en snickeriavdelning som gör möbler. Dela verkstad med de som bygger friggebodar. Produktionsskoleidén är ju egentligen att produktionen är inte målet, men det måste uppfattas som målet för att bli ett medel. Så att det ska kännas som de är på en riktig arbetsplats fast det är inom skolans häng då. Det betyder att vi producerar varor som vi säljer.
Alltså vi producerar på beställning eller beställer ibland på djurmarknader och vi bör som de danska produktionsskolorna kanske skaffa oss någon form av affär eller någonting. Och jag ser ju, det var käckt ifall de gör in i delen av verkstaden, gör friggebodar, så gör man möbler i den andra delen. Det är inte så lätt att köpa möbler i friggebodar, vad är det, 9 kvadrat eller 12 eller vad det är. Så där ser vi en utvecklingspotential.